gör du, Curry? Vad? Tack, tack. Tack, tack. Tack, tack. Ja, ta den då. Gå ut och gå med dig själv, din råtta. Ja. Ta den då. Ta den då. Hej, Rockan. Hej. Den är knäpp. Ja, jag vet den är knäpp. Knäppis. Knäppis. Bah. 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 Vem morrar du på? Här är ditt nöthuvud. Kurre! Curry! Hej! Tjena, Knäppis! Tjena, Knäppis! Åh, jag är knäpp. Va? Hej, Rockan! Hej! Kom då! Och så kommer vilda Oskar igen. Va? Vad gör du, Curry? Får den då? Ja. Får den då? Nej! Han ligger och viftar i nyllet på Rocky, mamma. Ja. Han har hjärnsläpp. Curry har hjärnsläpp. Curry har hjärnsläpp. Curry har hjärnsläpp. Nej, Curry har hjärnsläpp. Curry har hjärnsläpp. Ju mer du drar, desto mer kommer du dra i halsen på dig, din knäppgör.